Som jag sa tidigare så ligger jag lite efter i vloggar, så här är en från i onsdags och nu är jag hemma hos Felix. Och hallå, kolla vad så att han var helt nyvaken när jag kom. Hur som helst så började vi ha skoldag med svenska och vi satt och käkade frukost samtidigt. Efter några lektioner så började vi fixa i ordning lunch och ännu en gång blev det en pastarätt. Och självfallet så blev det en salami och tomatpasta, den var extremt god, den rekommenderas, jag ska försöka komma med ett recept. Sen duschade jag av mig för att vi skulle ta bilder till några samarbeten och då behövde jag se lite fräsch ut. När det sen var klart så skulle jag och Felix dra iväg och käka lite middag. Och allt det här kommer att komma i en part 2. Hejdå! Hello! När det här spelas in så är det tisdag så jag ligger alltså lite efter i vloggar. Men jag och Felix sitter nu och käkar frukost. Det blev varsin avokadomacka, ett glas Pepsi och yoghurt. Men denna fina, ja, lite halvdystra morgonen så tog vi oss till skolan in till Odenplan och började ha lektioner helt enkelt. Och idag var en väldigt seg dag måste jag erkänna, men det gick bra, vi gjorde det vi skulle och ja, vi käkade lunch på Max för att lunchen i skolan var inte helt hundra. Här satt jag och väntade på Felix och nu sitter vi på Espresso House och tar en liten fika. Vi går just nu runt på T-centralen och ska in på Åhléns för att gå på toa. På vägen så kollade jag lite på julklappar och sen så satt jag och väntade på Felix som var på toa. Se vad söt han är. Vi är i alla fall kvar här och jag ska nu möta upp pappa för att vi ska kolla på glasögon till mig. Hejdå! Mother, I'm coming home. Tjena, jag och Felix sitter nu på Portofino och vi är ensamma på restaurangen, vi tar hand om oss och vi har en jättetrevlig middag. Alltså vi verkligen bara firade och hade det mysigt och alltså, åh, det var så härligt att vara där. Men så fort vi hade ätit klart så ja, tog vi oss hemåt helt enkelt. Och hallå, kolla vilken snygging som kommer ut från Portofino, herregud. Men som sagt, vi var på väg hem nu i alla fall och vi har haft världens mysigaste kväll. På vägen hem så köpte vi med oss lite siaglass och Pepsi så kolla vilken sötis som kommer in med det till oss nu. Så nu ska vi bara äta glass och mysa och kolla på film. Hejdå! Tjena, här är del 3 av min och Felix firning av våran ettårsdag tillsammans. Och nu är vi inne på NK, Felix fyller på sitt vatten och vi kollar på alltså NKs julskyltning. Och den här var så extremt mycket mysigare och bättre än den som var förra året, enligt mig i alla fall. Vi åkte sen till Nacka till mammas jobb för att Felix skulle kolla upp sin tumme som han hade ont i. Och alltså mammas jobb är så otroligt fräscht, jag älskar det. Nu skjutsar pappa mig och Felix in till stan i alla fall där vi ska äta på Portofino. Och ni behöver inte kommentera någonting om corona, jag och Felix vet och det var bara vi på restaurangen så det var helt lugnt. Det var en extremt fin och mysig och jättegod middag och jag och Felix att bara ha myste och pratade hela kvällen. Hejdå! Tjena, här är del 2 på min och Felix lilla fining av att vi har varit tillsammans i ett år. Och vi sitter och äter den mest fantastiska sushin jag någonsin ätit på Linnégatan, lite ironiskt. Och ja men vi gick här på Östermalm och hallå, kolla vilken gullig gul bil, alltså oh my god den var så söt. Vi gick sen till Espresso House i alla fall där vi tog en varm choklad to go. Och alltså det är så otroligt mysigt att så här gå runt i stan och bara strosa runt lite med sin varma choklad och bara ja men kolla på julbelysningen och mysa lite. Så skål för oss för att vi har varit tillsammans i ett år. Vi är nu på Nybroplan där vi bara står och pratar lite och kollar ut över Stockholm. Sen fortsatte vi strosa runt lite och vi gick bland annat in på Marimekko och sen på Sundsam för jag behöver nya glasögon. Hejdå! Hej hej, här är första vloggen från min och Felix ettårsdag. Och alltså det är helt galet, vädret på den här dagen var så otroligt fint så jag bara satte på mig kläder och strosade iväg till skolan. Så snart är jag på Odenplan och vi ska börja ha lektioner och ja men ni ser ju vädret är helt fantastiskt. Och alltså hallå, är inte Felix världens finaste? Han hade köpt blommor till mig, det var så gulligt av honom. Alltså jag blev så kär, jag blev ännu mer kär än vad jag redan var.
nu så har vi i alla fall ett retoriktal och ni ser ju hur gulliga ni är när han står där och presenterar. Vi slutade i alla fall direkt efter retoriken, så vi slutar 12.20 och nu är vi på Östermalm där vi ska gå till Mogges sushi och käka lunch. Och alltså, oh my god, det här var typ den godaste sushi jag någonsin har ätit. Nu har vi vår lilla sushi-date och snart kommer part 2. Tjena, när det här spelas in så är det söndag och ja, vi är på väg till IKEA. Och om jag ska vara helt ärlig, alltså enda anledningen till att jag följde med till IKEA var för att jag ville hitta ljus och lampor. Dessvärre så hittade jag ingen lampa, men jag hittade 2 stycken ljus och alltså de luktar så gott. En luktar typ såhär vindruva, den andra luktar vanilj, alltså mums. Alltså det finns inget bättre än IKEA, jag älskar det så mycket. Men vi är på väg hem och när vi kom hem så började vi fixa i ordning vildsvinshamburgare. Så jag skar upp lite avokado, mamma och pappa hade köpt nya lampor idag. Och ja, men sen var det bara middag, det var så otroligt gott, herregud. Sen efter det så låg jag och Felix och typ pluggade hela kvällen och sen gick jag och la mig för jag var så galet trött. Hejdå! Tjena, när det här spelas in så är det lördag och hela min familj håller på att laga middag tillsammans. Och alltså det här var typ ett riktigt mormorsrecept, det var så himla gott. Jag kan försöka fixa någon receptvideo snart. Men vi 5 hade det bara mysigt hemma och bara trevligt och hade en superhärlig lördagkväll helt enkelt. Jag hjälpte till att duka, vi tände lite ljus, alltså bara en ashärlig musikkväll. Och efter middagen tog vi varsin glass, kollade lite på Idol, jag tog bilder till ett samarbete som finns på min Instagram. Och vi käkade typ världens godaste gårdchips. Efter att jag hade varit nere hela kvällen så var jag vrålhungrig så jag käkade en Lohilo bar och den var riktigt god. Och sen gick jag faktiskt och la mig. Hejdå! Tjena, här är en vlogg från i fredagskväll som sen kommer gå över till en liten lördagsvlogg. Men vi sitter och kollar på Idol och jag och Felix gick ut och badade och ser vad söt han är. Så nu är det nästa morgon och jag sitter och käkar lite avokadomackor och jag och Felix är idag representanter på öppet hus i vår skola. Och det regnade hela dagen så det var faktiskt väldigt skönt att få sitta just inomhus och bara ha det här öppet hus på distans. Vilket var jättekult, alltså det var helt nytt. Men jag var klar med mitt lilla distansöppet hus nu och jag började städa i köket. Sen efter det så lagade hela familjen middag och vi satt och åt. Och mamma och pappa hade köpt hem typ helt nya köksstolar och allting var helt nytt. Och snart kommer en part 2 av resten av kvällen. Hejdå! Hejsan, jag har precis haft idrott i Liljeholmshallen och vi spelade basket och nu sitter jag, Felix och Maja och pluggar inför ett engelska prov vi ska ha och dricker en Lohilo. Efter engelskan drog vi iväg och vi köpte lite mellanmål, jag och Felix. Jag köpte en fru så den smakade typ lite kaffe och jag är inget kaffefan men ja, den var helt okej ändå. Men det här blev då som sagt mellis och Felix att käka en yoghurt. Nu har vi vår sista lektion som är matte och jag måste lämna in mobilen i mobildagiset så att ja, vi hade matte och sen slutade vi. Så här ger Alex och Felix varandra en riktigt härlig fredagskram och hälsar er alla en trevlig helg. Och alltså jag kommer filma T-centralen ända tills de har tagit bort julpyntet för att alltså det ser så mysigt ut. Och som jag sagt tidigare så är jag julfreak så att ja, det ser ju väldigt mysigt ut. Fredagen till ära så käkar man ju såklart tacos och ja men ni ser ju, det ser ju riktigt gott ut. Hejdå! Tjena, när det här spelas in så är det torsdag, alltså så är vloggen från igår. Och alltså jag är på väg hem, jag, ja, alltså det snöade. Jag är mållös, jag älskar snö, det här är så mysigt. Jag käkade middag när jag kom hem och sen hoppade jag in i duschen. Och alltså jag var så genomfrusen så jag ville typ stå i duschen i flera timmar, men ja, det går ju inte riktigt. Jag borstade i alla fall tänderna och sen så pluggade jag lite och gick och la mig för att alltså jag var så otroligt trött. Hejdå! Tjena, den här vloggen är inspelad idag och jag håller på att lämna min lillebror. Och alltså, herregud vad det blåste i morse, det var helt galet och alltså, det här är lite pinsamt. Men alltså, jag blåste omkull, alltså det blåste så himla mycket att jag på riktigt välte. Men jag klarar mig, det var lungan och jag är nu hemma hos Felix och kolla vad söt han är, han låg och sov när jag kom. Vi pluggade lite på distans och sen fixade vi i ordning lunch. Och alltså varför ska man göra något komplicerat när man seriöst bara kan steka spenat, steka tomat och börja koka upp pasta och man har typ världens godaste pastarätt. Alltså det är så simpelt och det är så gott, det är, ja, wow. Vi käkade och pluggade lite och sen fixade vi i ordningen chokladsås så vi skulle kolla på Netflix och käka glass. Och alltså sen när jag skulle hem så hände typ världens bästa grej, det började snöa. Alltså årets första snö kom och jag är så himla lycklig. Hejdå!
Hejsan, när den här vloggen spelas in så är det tisdag och jag sitter på en direktbuss på väg till Stockholm centralstation. Jag är alltså på väg till skolan och alltså man måste ju bara älska att T-centralen redan har börjat pynta med julpynt. Alltså jag är julfreak så att jag älskar det här. Jag har i alla fall haft mina första lektioner nu och jag och Felix är på väg till ICA för att köpa kryptoniter. Alltså herregud, det är så gott. Vi hade några lektioner till och sen käkade jag och Felix lunch i skolan, men den var inte helt hundra så vi drog till Max istället. Och när vi hade käkat där tog vi oss tillbaka till skolan, hade några lektioner, nu har vi slutat och är på T-centralen igen. Och det blinkar inte så där hysteriskt, det var min mobil som inte fångade upp ljuset. Hur som helst har jag varit helt död idag, alltså jag har varit så himla trött så att det var verkligen skönt att få komma hem. Så vi käkade hamburgare och sen kollade vi på Sverige-Frankrike och ja, det gick väl lagom bra för Sverige just den här matchen. Hej då! Tjena och välkomna tillbaka till jag bakar min 100k-tårta baserad på Camilla Hamids recept. Vi smälte choklad och vi, alltså det här var ett helt perfekt recept. Det var så himla gott och det var jättemysigt att göra. Alltså allting gick bara så smooth och det var så, ja det var superhärligt recept verkligen. Så ja, stay positiv hörni, det var riktigt härligt. Men vi gjorde i ordning den här fyllningskrämen då med massa smör och Philadelphia och florsocker och smält choklad. Och kolla hur smooth han bara vände över den. Alltså wow. Och ja, jag ser att jag gör små bajskorvar på tårtan. Men alltså, det blev fint till slut. Och ni får tolka de små prickarna exakt hur ni vill. Men tårtan var gudomlig. Alltså den var så god och den var faktiskt fin nu mot slutet. Och alltså jag vill bara genuint tacka er som fan för 100k. Puss på er! Tjena, idag så ska jag baka min 100k-tårta och jag är så exalterad. Och alltså dagen till ära bakar man ju Camilla Hamids chokladtårta, så är det ju bara. Och jag kommer ju då göra den här glutenfri så jag använder 7 deciliter glutenfritt mjöl istället för 5 deciliter vanligt mjöl tror jag. Men ja, jag är som sagt så tacksam för alla er som följer och stöttar mig där ute. Och ja, men det är helt sinnessjukt, jag är så himla glad. Jag är faktiskt helt mållös, det är helt sinnessjukt. Men jag ska i alla fall baka den här chokladtårtan då och kom ihåg att baking is a piece of cake. Nej, men som sagt, så otroligt tacksam är jag, så otroligt glad. Och det kommer komma en part 2 på hur man gör det här och jag kan på något sätt försöka länka Camillas recept till den här tårtan då. Och jag lovar er, alltså ni vill faktiskt se part 2 för att herregud, det går bara utåt efter det här. Men tack ännu en gång, snart kommer part 2. Tjena, och alltså hörni, jag är i kapp med mina vloggar. Det här är gårdagens vlogg, alltså från i måndags. Och jag är så glad, alltså jag hade så mycket vloggar att lägga ut, men nu äntligen är jag i fas. Och jag sitter i skolan precis som alla andra vardagar. Efter skolan åkte jag och Felix till midsommarkransen där jag träffade jättesuperfina tjejer. Och sen så begav jag mig mot T-centralen där jag skulle träffa Joel Glans. Och alltså hörni, jag var så nervös, det var helt galet. Men jag hade inget att vara nervös över, för att alltså Joel är ju världens härligaste människa, så är det ju bara. Så vi hade en jättetrevlig fika, körde lite intervjuer och sen så begav jag mig hemåt. Och nu i efterhand så undrar jag vad jag var nervös över, för att alltså, va? Ja, i alla fall. Hur som helst så pluggade jag när jag kom hem, jag käkade middag och sen kollade jag på möbler till mitt nya rum. Hej då! Tjena, när det här spelas in så är det lördag kväll och vi sitter hemma hos mig. Felix spelar gitarr, käkar tårta och sen så käkade vi middag och ikväll så blev det the one and only. Nej, men det blev högrevsgryta, alltså det var så otroligt gott. Jag var dock pyttelite missnöjd för jag hade så mycket hellre velat ha rödspetskål till, men det fanns på vitspetskål så att ja, det fick bli som det blev. Som helst så efter den väldigt, väldigt goda middagen hemma hos mig så åkte vi hem till Felix på Lidingö och ja, nu har vi sovit där, vi har vaknat och det är nästa dag och vi käkar frukost. Och hörni, alltså alla dagar ser likadan ut just nu, alltså man lär ju inte se solen på typ 4-5 månader nu, det är lite surt. Men vad ska man göra hörni, det är bara att mysa till det, tända ljus och ja, om man vill kan man börja göra lite egen kolasås och käka det med glass. Och då gör ni som jag och Felix gjorde idag. Och herregud, alltså det här är så gott och det är helt sinnessjukt gott. Så fram med glassen och kolla Netflix. Hej då! Tjena och god morgon. För som ni ser så är jag och Felix nyvakna. Och hallå, man börjar inte en lördag morgon bättre än att spilla ut allt mjöl på golvet. Men ja, det var bara att torka upp det, käka frukost och börja blåsa upp ballonger. För nu ska det firas 100 000. Så här har vi då den makalösa tårtan som det alldeles strax kommer ett recept på.
Och ja, men alltså det var bara att fira. Och jag försökte få upp den här champagneflaskan, men nej, vi behövde pappas hjälp för det. Men ja, skål för 100 000 följare och massa tårta ska ätas och massa mys med favorithunden Bibi. Och efter det härliga storslagna firandet så åkte vi iväg för att köpa lite lördagsgodis. Och ja, när vi kom hem så började vi fixa i ordning en högrevsgryta och ja, vi provade en ny Lohilo. Riktigt mums. Hejdå! Tjena, just nu sitter jag och pluggar lite och jag har gjort det hela förmiddagen. Men sen så åkte jag faktiskt in till stan för att möta upp Felix där han och jag skulle köpa en första present till hans pappa. Så just nu så är vi i Medis där vi ska gå till Pärlans och köpa en, ja som sagt, härlig första present till Felix pappa. Så här har vi massa härliga, härliga kolor och ja, vi bestämde oss för en liten ask vi skulle köpa till hans pappa. Och alltså jag skojar inte, jag ville typ ta en av varje och bara trycka in i munnen. Alltså det där såg så gott ut. Men det gjorde jag inte för att man har ju ändå lite hyfs. Vi kom hem till mig i alla fall och vi käkade pasta med soltorkade tomater och någon typ härlig kräm. Och sen kom det ett bud till mig från The Hairlust och ni får hålla utkik på min Instagram för snart kommer ett samarbete. Hejdå! Tjena, nu så är jag på väg till skolan precis som vanligt och alltså den här dagen var faktiskt riktigt tråkig. Jag ska vara helt ärlig, det hände inget intressant. Vi åt på Espresso House, men alltså jag menar, sådana dagar finns det också. Jag kom hem i alla fall och jag hade fått hem ett litet paket och sen så klippte mamma av 20 cm av mitt hår. Herregud vad skönt det var. För ungefär ett år sedan så hade jag jättekort hår och nu äntligen har jag klippt det igen. Men annars hade jag bara en generellt härlig kväll, vi åt middag, jag drack en julmust och vi hade det bara mysigt framför tvn, hela familjen, hela kvällen. Och sen gick jag upp och la mig, hejdå! Lena, jag ligger lite efter i vloggar fortfarande så jag ska bara bomba ut med massa videos nu. Men här är en video från i onsdags och jag är på väg till skolan. Och jag var tvungen att plugga lite för vi ska nämligen ha ett prov imorgon. Men det var bara att åka till Odenplan och ja, jag landar först i TC och här är jag och Felix i skolan. Och ja, här är lite coola videos från Felix, ja, vibes. Men sen så gick vi och höll varandra i handen här och nu ska vi käka lunch. Sen på idrotten var vi ute och gick för att Friskis och Svettis har tyvärr stängt sina omklädningsrum så att det fick inte bli någon gym där. Och sen hade någon som inte alla hästar hemma bytt kod på vårt lås så att ja, vi fick bryta upp det och ha ett nytt lås helt enkelt. Men jag mötte sen nu pappa på TC i alla fall när jag skulle åka hem och nu så ska jag hämta ut ett paket. Hejdå! Tjena, i morse när jag vaknade så satt jag på mig kläder och det var dags att dra in till skolan. Och det här spelades då in i tisdags så att ja, det var bara att åka in till Odenplan och börja med lektionerna. Sen käkade vi lite lunch och efter lunchen så hade vi svenska och pratade om jättesvåra ord som jag inte förstår mig på. Men sen när vi hade slutat så gick jag och Felix runt på Odenplan och letade efter en present vi skulle köpa till hans lilla syster som fyllde år. Så Felix köpte en liten jordglob och en fin temugg och jag hjälpte till att slå in paketen. Sen åkte i alla fall Felix hem till sig för att fira sin syster och jag åkte hem till mig. Hejdå!